själavårdare så tänker vi att livsberättelsen är ett sätt att förstå och få syn på vem man är. Och förstå och få syn på vad man har varit med om i livet. Ett sätt att se hur saker och ting hänger ihop. Och att få berätta sin livsberättelse för någon som lyssnar kan också göra att man själv på ett nytt sätt hör vad det är man egentligen säger. Att man kan få ny tillgång till sina inre resurser. Kanske tänker du nu att det där är lätt att säga, men mycket svårare att göra. Och det är sant. Men det är faktiskt också så att det att man försöker sätta ord på det man har varit med om är ett sätt att kunna se väg framåt i livet. Särskilt när det känns som om allt står stilla. Att få möjlighet att återta sin livsberättelse och gå från att vara en som lever och styrs av andras utsagor till att själv få vara författare till sin egen berättelse är stort. Kanske går det till och med att skriva en helt annan fortsättning. Som en författare har man möjlighet att ändra i texten och formulera om. Man kan låta fantasi, hopp och längtan ta gestalt. Om man prövar att se på sitt liv på det sättet finns det möjlighet att se över den berättelse som hittills blivit. Vem är egentligen huvudpersonen? Hur blev det så? Vad är det egentligen som är viktigt? Tanken på att man själv har möjlighet att påverka den framtida berättelsen kan vara helt omvälvande och öppna möjligheter som man bara trodde fanns för andra. Att gå från att vara statist i sitt eget liv till att börja ta ansvar för manus och regi kan vara som ett under.